Många undrar hur det är att jobba på ett sågverk. Häng med så ska vi förklara. Ja, mitt namn är Tobias Nilsson. Jag jobbar som sågverksoperatör här på sågen i Byggsiljum. Och sedan ett år tillbaka som skiftledare också. Rollen som sågverksoperatör ska jag säga är väldigt varierande, både fysiskt och psykiskt. Du sitter bland annat här uppe i såghytten, där det är mest data. Håller koll liksom så att linen rör på sig. Och sen har du där nere mer fysiskt arbete, då kanske där du lägger ut paket. Där det blir lite mer att handskas med i virket. Det bästa med att jobba på Holmen ska jag säga att det är väldigt varierande. Och jag personligen trivs väldigt, väldigt bra med det här jobbet och ser en lång framtid inom den här branschen. Jag heter Emma From, jobbar på Holmen i Byggsiljum som truckförare och skiftledare. Som skiftledare så planerar jag och placerar ut mina kollegor under skiftets gång samt agerar kontaktperson mot mina kollegor och fabriker runt omkring. Det finns mycket utvecklingsmöjligheter här på Holmen. Jag har börjat som att köra truck och sen även utvecklats till att bli skiftledare. Det bästa med att jobba här är kollegorna och sammanhållningen på alla skiftlag. Att alla hjälps åt och håller uppe god stämning. För att söka jobb här på Holmen behövs inga förkunskaper, bara ett glatt humör och viljan att kunna utvecklas. Nej, men det är ju jätteroligt att se att man har bidragit till projekt här runt i Västerbotten framförallt. Och Sara Kulturhus kommer jag tänka på, Skellefteå och Vasaplan i Umeå. Sådana häftiga projekt. Det är roligt att veta att man har varit med och skapat det. Ta chansen att göra det smart och meningsfullt val du också. Både för dig själv och för vår framtid.